Jag ska skriva formler som visar vad som händer när kaliumhydroxid, kaliumhydroxid det är ett K och så sen OH, det där är kaliumhydroxid, när det löser upp sig i vatten. Så då har jag kaliumhydroxid OH och så skriver jag att det är i fast form sådär. Och Det här är ju en jonförening och när den här jonföreningen löser upp sig i vatten så bildas det kaliumjoner och hydroxidjoner. Så den här lösningen kommer att bli basisk men kaliumhydroxid är inte en bas utan kaliumhydroxid är en Jonförening som ger en basisk lösning. och Man använder den här lösningen i olika eh, processer då eh, när man behöver en, en basisk lösning. Men själva kaliumhydroxid är inte en bas. Och då För att visa den här eh, när jag löser det här i vatten så brukar jag skriva H2O ovanför reaktionsfilen här för att visa det att kaliumhydroxid löses i lösningsmedlet vatten. Och det som händer då det är att jag får kaliumjoner. Och det skriver jag så här då. AQ, Aqua, Plus Hydroxidjoner minus i lösningsmedlet Vatten AQ. Alltså, så där skulle jag skriva reaktionsformen.